Linus. Kul att vara hos er och hälsa på. Varmt välkomna. I Lundsboda, på Fypro. Yes. Vi är inne i en hall med mestadels färdiga produkter och halvfärdiga produkter som ska sluttestas innan leverans, tror jag det står. Stämmer. Vi kan väl göra en liten genomgång och se vad du har här. Jajamän. Det här är lite udda. Den är lite annorlunda denna, ja. Ja. För den är ju en modell av 300 som är ombyggd till automatik och som man styr med ett tvåspaksystem. Och just den här då ska sitta i en Alstor. Så att det blir en 300 Alstor A då. Skördaren som de använder på sin skotare. Och då kommer den att ha en separat motor för driften av den här. Alstor bygger ett motorpaket och bygger ihop vår produkt då, så att det blir en maskin av det helt enkelt. Mm. Som driver processorn och tar in spakarna då i antingen hytten eller om det är en utemaskin och kör aggregatet med samma automatik som vi har på våra stora processorer då. 755-mans automatik är det samma som sitter på denna. Ja, det var special 300, men vi kan gå och titta på en vanlig 300 får vi se. Mm. Jag hänger på dig här. Och vi har frambyggda maskiner, en del som är provkörda som ska levereras och en del som är redo för att tas in i provkörning. 300-modellen byggs ju likadant hela tiden. Så den bygger vi i serie om 5 och 5 hela tiden för att försöka ha på lager när vi kan. Och så är det egentligen bara då kön in i provkörningen för slutkunden att vänta på. Och det brukar väl kunna vara ett par, 3 veckor i snitt kan man säga. Mm. Här står man ju som vanligt och bakom i ett skyddat område och kör direkt på spakarna. Ventilen är lättåtkomlig. De små justeringar som finns, de sitter direkt åtkomliga för kunden. Och, precis som på alla våra modeller så har vi ju initierad start på mätningen med hjälp av fotoceller. Mm. Så det är ingen, man behöver inte leta efter någon rotända eller några sådana grejer, utan man bara lägger i trädet och matar fram och så mäter den och så kapar man. Och så mäter den igen och så kapar man. Så det blir en effektiv och enkel maskin för vilken användare som helst. Mm. Och det här har varit med, det är lite ursprungsmodellen utav Fypro i princip, fast det kan man säga. Stegvis utvecklad. Ja, jajamän. Den är ju väldigt lik den allra första som gjordes på 80-talet. Det har blivit en vidareutveckling på den i det här lite krympta formatet. Och enkelheten, lättheten och smidigheten har ju hängt med i alla år ändå. Utvecklad med hjälp av både våra egna körningar i skogen men också med hjälp av entreprenörer som vi jobbar med, som återkommer till oss och vanliga kunder och säger gör de här små förändringar. Så genom åren så har det blivit en viss modell då som... Hur mycket väger den här idag? Ungefär 800 kilo. Ja. Och då har vi 3 motorhjulsmotorer idag, så vi kan titta ner i vaggarna här så ser vi då att vi har 2 topprullar och en bottenhjul, och det är motorer i alla 3, vilket gör att du får en väldigt hög dragstyrka i processorn. Så på det sättet så får man iväg även de grövsta stammarna som man får in mellan hjulen då. Och den tar ju upp till 30 cm i diameter och ner till 3 säger vi. Den går ju nästan ner till 0 för hjulen går ju nästan ihop. Ja, och den här är ju helt vinschmatad och den har ingen kran utan... Nej, det stämmer. 300 är vinsch som gäller. Så man fäller manuellt och vinschar fram ända upp i vaggan ner och släpper kroken och så matar man igenom. Ska man ha kran då får man gå på 450-modellen. Den har bakom oss här. Då hade vi här. Inte riktigt färdigmonterad. Nej, 2 stycken här som också är delmonterade kan man säga. Som skulle varit ut på mässor i sommar, men det blev inga mässor detta året, så då fick det bli att vi byggde fram lite extra maskiner som var redo för försäljning helt enkelt och utrustas då efter order. Båda de här är sålda nu. Den ena ska ha 4 meters kran och den andra ska ha 6 meters kran. Och då hamnar kranen, som vi ser på denna då, uppe på en kranmidja i toppen. Och så har vi samtidigt även på de här vinsch som är 50 meter lång, så man kan ut och hämta virket ute i markerna oavsett, så är det väldigt bra. Det kan ju vara lite blött, man kommer inte nära. Då kan man dra fram det med vinschen. Letar man barkborreträd och vindfällor så är det också klockrent såklart. Och alla de här processorerna, de har kraftuttagspump eller traktormonterad pump för hydrauliken för att klara. På 450 kan du välja om du vill ha kraftaxel eller en lös pump.
Vi tog fram ett universalfäst eller en form av rotationsstopp som vi sätter som en plåt på pumpen. Och då kan man ganska enkelt byta mellan olika traktorer och justera den. Så många väljer lös pump idag för att slippa kraftaxeln. Då har man inget som snurrar här bakom. Men det går att få vilket som man vill beroende på vad man har för. Ja, de är väldigt öppna. Man ser alla installationer här så att de står redo för provkörning, sa du förut då. Precis. De sista skyddsplåtarna kommer på efter provkörning. Innan dess är det alltid bra att kunna kontrollera allting ordentligt ifrån fabrik. Så långt som vi någonsin kan, helt enkelt. Ja, det är intressant. Man ser hur de är uppbyggda. Jajamän. Det var ett bra tillfälle att kolla. Ja, men ska vi gå vidare mot värstingmodellen här borta då? Ja, absolut. Då har vi en hjulburen 755. Ja. Och då är det ju en 7,5 meter lång kran på den. Med möjlighet att ha fällgrip också för den som vill det. Just denna ska till Slovakien. Och den kunden där har valt att inte ha fällgrip. Han har förfäller helt enkelt manuellt. Ja. 500 hjul som standard idag. Och sätter man fällgrip så blir det en 2-greppsskördare. Det blir det ju. Du kan på ett snabbt sätt att hantera träden och öka din kapacitet rätt ordentligt faktiskt jämfört med alltså hur mycket total tid du lägger på att upparbeta trädet. Så tjänar du på att använda en fällgrip. Även här har vi då inte plåtarna på för den ska provköras på måndag nästa vecka. Så här kan man se in, vi har en kranventil och en processorventil. Det är kranventilen på vänster sida och elkablaget för styrningen som är då vårt 3D generations Cambus-system som idag också då har apteringsautomatik. De är ju flexibla. Den hjulburna modellen är ju den som vi säljer mest av idag faktiskt. Av 755-modellerna. Just eftersom du lägger så lite vikt på traktorn. Det är ett par 100 kilo ungefär, kanske 300 på draget. Och resten går på sina egna hjul. Och då kan du köra med en ganska liten traktor i skogen. För du behöver bara 70 hästar för att få upp kapaciteten i maskinen. Och den här kunden har också valt att sätta på en oljekylare. Han ska köra som entreprenör. Och på heltid även på sommaren. Då är det viktigt att ha med det.